Ja, då har vi kommit till dämpning då av svängande system då. Ja, vad är dämpning då? Ja, vi ser dämpning till exempel på klockpennen. Va? När klockpennen går så här, om vi inte har skruvat upp fjädern i klockan, va? Ja, då stannar pennen så här efter ett tag. Va? Och det är det vi menar med dämpning då. Så om jag ritar upp då, hur så att säga utslaget i x ser ut då? Som funktion av tiden då? Då för utan dämpning då? Då kunde vi skriva att läget x då var ju en amplitud gånger cosinus omega t plus phi. Så utan dämpning då så har vi någon amplitud då. Så här va. Det maximala utslaget. Och vi får liksom en sinus kurva så här då. Enligt det här då. Men om vi har dämpning då, ja, då avtar ju amplituden över tid va, så får vi någonting som ser ut så här då. Nu ser amplituden då klinga av på något sätt då. Ja, och i klockpendeln då så vill vi ju inte ha det. Klockan stannar ju va. Så då måste vi så att säga tillföra energi då. Vi har någonting som gungar på pennen hela tiden. Det är det fjärden gör då. Så i det fallet är det ett problem då. Men ibland vill man ha dämpning också då. Och det har man ju till exempel i så här bildämpare på bilen. Som sitter med fjädrarna va. Så där kan vi se om man inte har dämpare på bilen så kör man över en sten va. Då gungar ju så att säga bilen till va. Och då, bilen är ju som en massa som sitter på de här fjädrarna som är till hjulen då. Och då börjar ju bilen oscillera så här. Då får man det här raggargunget så att säga va. Och det raggargunget det kommer ju fortsätta i all evighet enligt sån här harmonisk svängning då. Om vi inte har dämpning då. Så om vi har dåliga bildämpare då kommer det ta lång tid innan den här svängningen så att säga stans klingar ut och så att säga. Och har vi bra bildämpare då blir det bara liksom ett liksom gung så här och sen är det liksom är svängningsrörelsen har upphört då. Så där är ett exempel där vi vill ha dämpning då. Dämpning kan ju vara väldigt komplext att beskriva matematiskt men det finns ett case som är ganska så att säga enkelt att titta på. Och vi ska titta på det då. Så ett exempel med dämpning då. Vi sa ju tidigare va, att summan av alla krafter då i den här harmonisk svängning då va. Då var det ju bara en kraft som verkade på den här massan. Och det var ju enligt Hooks lag va? K gånger X. Va? Men är det nu då? Då måste det ju till någon form av dämpande kraft. Då. Om vi ska ha dämpning. Då. Så det måste vara minst en kraft till. Då. Och om vi då tänker oss, vi pratar om mekaniska energin då, att den var bevarad för en sån här harmonisk svängning då, och vi kom fram till att den var en halv gånger fjäderkonstanten k gånger amplituden i kvadrat va. Så vi ser ju att om amplituden i en dämpad svängning avtar, ja då måste ju den mekaniska energin inte längre vara konstant, så det försvinner alltså energi från systemet då. Och då är det så någon då kraft då som uträttar ett negativt fysikaliskt arbete då på det här föremålet då. Och en typ av sån kraft då skulle man kunna skriva som en konstant då B gånger hastigheten då som föremålet har då. Det är alltså ett exempel då. Man kan göra på olika sätt men det här blir lite matematiskt enkelt att hantera då. Så säg att vi ritar X här då och så har vi 0 här.
Och så har vi vår fjäder då. Och så har vi massan här då. Om vi då säger att nu är vi på väg utåt så att säga till vår maximala amplitud. Och så hastigheten pekar i den där riktningen då. Så här borta är då amplitudmaxet då. Ja, då har vi ju... Först har vi vår fjäderkraft som verkar va. Och den pekar ju alltid tillbaks mot origo så att säga då. FK kan vi kalla den då. Men sen har vi ju den här dämpningskraften då. Och då ser vi att den är då i minus hastighetens riktning då. Så nu då så har vi ju då en till kraft. FB då kan vi kalla den då. Som verkar på systemet då. Så kan jag rita den här igen då. Här är vår massa. Och så tänker vi oss, nu har vi vänt så att säga. Och nu är vi på väg tillbaks då. Ja, då pekar jag hastigheten åt det här hållet va. Vx. Och vi har ju fortfarande samma... Oj, en penna. Samma... fjäderkraft, va? Verkar ju få... Beror ju på läget, så att säga. Jag pekar ju mot origo igen, va? Men nu då? Nu har hastigheten bytt riktning, va? Så den här bromsande kraften har bytt ju då också riktning, va? Så nu är FB åt det där hållet istället, va? Sådär, va? Och då ser vi att om vi konstruerar en kraft på det viset då verkar den ju alltid så att säga i motsatt riktning till färdriktningen va. Och det betyder ju ett negativt fysikaliskt arbete. Då. Det vill säga att det försvinner ju då mekanisk energi i systemet då. Ja. Så om vi då tittar på det där då. Och som vi gjorde i harmonisk svängning då. Då skrev vi ju accelerationen då som en funktion av läget då. Och accelerationen är ju F lika med M gånger A va. Så det blir ju, delar kraften med M så får vi ju A va. Så accelerationen då. Accelerationen då. Är ju då det här då. Delat på M va. Vi delar på M på båda ställen då kan vi göra. Sådär va. Eftersom accelerationen är andra derivatan va. Så får vi återigen den här differentialekvationen då. Men kolla här då. Så om vi skriver ut, då står det ju andra derivatan av x med avseende på t då. Är lika med minus k delat på m gånger x va. Det där var ju för den harmoniska rörelsen då. Och då kunde vi identifiera det här som omega va. Men nu står det ju minus b delat på m gånger v va. Och det är ju första derivatan av x va. Det blir ju helt plötsligt en mycket krångligare differentialekvation att lösa den. Och vi ska inte visa explicit hur man löser den då, men vi kan ju titta på hur lösningen faktiskt ser ut då va. Så om man skriver en lösning på det här, det vill säga hur ser så att säga x i förhållande ut det här uttrycket så att säga. Hur ser det ut så att säga för den här ekvationen istället då. Då får vi alltså lösningen då. Säg då att x kommer vara amplituden då som sist. Amplituden. Men vi får en så att säga den här dämpningsfaktorn då. Minus b delat på 2m gånger t va. Gånger cosinus. Och sen står i boken kör man med omega prim då, gånger t plus fi va. Så om vi jämför den där med 1 då. Så ser vi att det skiljer lite grann då. Och det är ju den här termen som står för den här avklingningen då va. Och, men det här omega då, förr så sa vi ju att utan dämpning då blev ju det där var ju omega kvadrat va. Men i det här fallet så visar det sig att omega då kommer vara k över m va. Ungefär som sist, men det tillkommer nu den här termen då i uttrycket då. 4m kvadrat då. Så då ser vi att ja,
om B är 0, va, då har vi enkel harmonisk svängning igen, va? Och det är klart, då står det ju roten ur KVM precis som sist, va. Så om vinkelhastigheten ändras, så ändras ju också frekvensen, va? Och vi ser att vinkelhastigheten går ju ner då, om det finns någon form av B då. Så fort det finns den här typen av dämpning, så blir frekvensen lite mer utglesad, så att säga då. Periodtiden ökar då, va? Och då finns det ju liksom, då kategoriserar man de här typerna av dämpningar. Då finns ju liksom ett speciellt case då, som är liksom är viktigt då, och det man kallar för kritisk dämpning då. Så kritisk dämpning då är ju då när det här är lika med noll, va. Då K över M då minus B kvadrat 4M kvadrat är lika med 0, va. Och då får vi att B måste vara lika med 2 gånger roten ur KM, va. Så om B, den här konstanten då på vår dämpning, är 2 gånger roten ur fjärde konstanten gånger massan för systemet, då har vi kritisk dämpning då. Och med kritisk dämpning menar vi att då är dämpningen optimal. Det är alltså, när någonting sätts i oscillation så kommer den inte oscillera egentligen, utan den går direkt tillbaks till start utan oscillation. Och det är precis det vi vill ha i den här bildämparen, så att säga, bilen. Va? Vi vill inte att ska hålla på och gunga, va? Och vi vill inte att ska hålla på och gunga och klinga av över tid heller, utan vi vill att det ska liksom ta upp stöten och sen tillbaks till noll, va. Och då har vi kritisk dämpning om vi lyckas uppnå det här, va? Men sen kan systemet vara överdämpat också. Och då får vi, ja, det betyder helt enkelt att det här konstanten B är större då än 2 gånger roten i Km då. Ja, om vi ser att om B är större än det, om vi stoppar in det här, då ser vi att det blir negativt under rottecknet. Så blir rottecknet negativt, så alltså blir omega negativt, va. Så då får vi ju, då har vi inte längre någon oscillation, utan vi får en dämpning då som blir ineffektiv och långdragen då. Men sen har vi då det sista caset, de är underdämpat då. Och då är ju B, så att säga, mindre då än 2 gånger roten i Km då. Och i underdämpade systemet, då har vi precis det som är i figuren här då. Det vill säga, vi får en oscillation, men den, så att säga, tar ju, den hinner svänga lite grann innan den klingar av då, jämfört med den kritiska dämpningen som gick direkt ner utan att svänga. Så underdämpat system är ju då den dåliga bildämparen på bilen då. Och kritisk dämpning är ju då en ny bildämpare på bilen då, idealt då. Och sen kan vi titta på det sista, det här med energin då, va. Mekaniska energin då. För harmonisk svängning utan dämpning, va. Det är en halv mvx kvadrat plus en halv kx kvadrat, va. Och det är alltså utan dämpning, va. Så det här är mekaniska energin då för harmonisk svängning då, som jag visat tidigare då. Ja, om vi nu har en dämpning, va? Vi sa att det här var ju en halv ka kvadrat, va? Det var ju konstant, va, utan dämpning, va? Men med dämpning så minskar ju amplituden, alltså försvann det ju, e förändras ju då. Så om vi då deriverar e med avseende på t, hur stor är den där förändringen, va? Då får vi derivatan av det här, va. Halv m gånger v x gånger derivatan av hastigheten då. Ja, gånger 2 ska det ju också. Derivatan av hastigheten, det är accelerationen, va.
plus. Och så får vi ju då kx då. Kx gånger derivatan av x då. Det blir det hastigheten då. Så det står ju vx, vx, vad vi bryter ut vx. Vx gånger m gånger ax plus k gånger x, va, står det där då. Ja, här står det ju minus kx minus bvx är lika med m gånger a, va. Då. Så m gånger a plus b v plus kx, va, blir ju bvx. Så vi kan, det här ser vi ju, det måste ju vara minus bvx, va. Så då står det ju vx gånger minus bvx, så då har vi minus bvx kvadrat, va. Så derivatan av energin är alltså bvx kvadrat då, som vi kan jämföra med. Då. Ja, det står ju minus bvx då, så då står det alltså minus bvx gånger vx, va. Det där var ju kraften då, va. Kraft gånger hastighet är ju då effekt, va. Så här ser vi ju den så att säga dämpande effekten på systemet. Det är så här, hur mycket mekanisk energi som försvinner då per tidsenhet om vi har dämpning då. Så det var ju alltså harmonisk svängning med dämpning då. Ja, då kan vi gå tillbaka till det här med gungan då. Man knuffar på då, för att man vill inte ha dämpningen då. Och det där med knuffa på, det har ju ett eget namn då, så att säga, inom fysiken. Då. Vi kallar ju det för tvingad svängning. Då. Och, det vill säga att föremålet vill ju inte svänga utan det stannar. Då. Så därför tvingar vi då att svänga genom att knuffa på. Då. Och då har vi liksom lite erfarenhet där kanske. Speciellt om man sitter och gungar själv en gunga. Va? Det, liksom, det gäller att gunga på vid rätt läge. Va? Så... Och den här liksom frekvensen som du gungar på med dem, det måste ju då så att säga alltså matcha då, det man säger resonansfrekvensen på gungan då. Och det står lite grann i boken om det här då. Ja, vi kan ju titta på det. Jag tänkte jag ska gå igenom det bara lite snabbt då. Så här har man då skrivit uttryck då, när man tänker sig att man har den här kraften som driver dem, som man gungar på gungan med då. Det är alltså en sinusformad kraft då, som varieras med en sinusfunktion. Då. Och då får man det här uttrycket att det här är kraften vi driver med då, alltså den maximala storleken på kraften, och så här är amplituden då på gungan då, så att säga då. Och här är då vinkelhastigheten då, som vi så att säga driver gungan i då. Och så står det ju vår dämpningsfaktor B här igen då. Och här är ju fjärde konstanten då. Och då ser vi att den här amplituden, den, först och främst så varierar ju amplituden då i förhållande till vilken frekvens var. Och så när, om vi ligger nära det vi kallar för resonansfrekvensen, då går amplituden upp då såklart. Vi gungar i takt på den här gungan då. Men det finns en till grej också, ser vi här. Det är att om dämpningen är stor, då, om man då ritar den här kurvan då, alltså amplituden då som funktion av vår vinkelhastighet som vi driver den med, då får vi den här grafen som är här nere då. Och då ser vi att om dämpningen är stor, då blir den så att säga, den här piken blir bredare då. Så om gungan så att säga har väldigt lite dämpning i sig då, då finns det så att säga en resonansfrekvens. Så när det närmar dig resonansfrekvensen när det gungar, då går amplituden upp jättebra på en gång. Vi får alltså en väldigt skarp peak där i amplitud då, som funktion av vinkelhastigheten. Ja. Men om dämpningen är hög, då blir den så att säga flack och utbredd. Så alltså det blir liksom lite bättre amplitud. Och plingar av eftersom. Så någon sorts översikt på dämpad så att säga svängning då, men när vi har en periodisk drivande kraft då. Så det är lite översiktligt då.